I medierna talas det ofta om våldsbejakande extremister som bränner, spränger bomber och orsakar förödelse. Både här hemma och i avlägsna delar av världen. I många fall visar sig extremism också som hot och trakasserier på nätet. Vissa känner sig rädda av oro för att våldet ska drabba just dem. När det liksom händer attentat så blir man ju rädd. I den här filmen undersöker vi vad våldsbejakande extremism är. Vilka grupperingar som är verksamma i Sverige. Hur de utövar våld. Och vilka som drabbas av våldet. Vi ska också träffa en före detta våldsam extremist. Växte upp med mamma och fem syskon. Mycket arbetslöshet, narkotika. Och två experter inom ämnet. Med våldsbejakande extremism brukar man vanligtvis mena vänsterextremism, högerextremism och religiöst motiverad extremism. Och vi ska ta reda på hur samhället kan hjälpa dem som vill hoppa av. Om man har varit inne i en våldsbejakande extremistorganisation så är man ofta väldigt ensam. Och därför är avhopparorganisationer oerhört viktiga. Vi ska också titta på riskfaktorer som gör att somliga personer lättare kan rekryteras till en våldsbejakande gruppering. Och så ska vi ta reda på hur samhället och skolan bäst kan motverka våldsbejakande extremism. För att vi gemensamt ska kunna hjälpas åt att förebygga problematiken och bidra till ett demokratiskt samhälle.